Nordstaterna blockerade sjöfartsvägarna för att strypa sydstaternas tillgångar och materiel. För att bryta denna blockad konstruerade sydstaterna Merrimack, ett lågt gående pansarfartyg med 10 kraftfulla kanoner som sänkte nordstaternas träfartyg en efter en. Men nordstaterna hade ett S i rockarmen, John Ericsson från Långban. Han hade byggt en bepansrad båt, Monitor, som svepte fram längs vattenlinjen med endast ett rörligt kanontorn synligt ovanför vattenytan. Och det blev just det rörliga kanontornet med sina 2 mäktiga kanoner som var nyckeln till Monitors framgång i slaget vid Hampton Roads. Det första slaget mellan 2 pansarskepp. Ja, eftersom sydstaterna var tvungna att vända hela Merrimack för att rikta kanonerna kunde Monitor gira undan och få eldövertag med sitt rörliga torn. Efter en dagslång strid med 22 träffar vardera drog Merrimack sig undan då kanonkulorna inte kunde slå igenom pansaret. Blockaden var ohotad och nordstaternas seger var inom räckhåll. Ja, besök gärna vår utställning om Monitor uppe i det gula huset.